Hej älskling. Hej. Hur mår du? Bra, själv? Bara bra. Men du, vad är det? Jag ringer min pappa idag. Han svarade, jag sa att det var jag. Men han la på. På direkten. Vad är det värsta som kan hända? Typ, jag vet inte, att fastna under ytan. Eller att man blir mobbad för man är som man är. Eller att ens pappa lämnar en för man är som man är! Du, jag har inte varit helt ärlig mot dig. Nähä. Jag gillar dig och så, men... jag orkar inte bli retad för att du är tillsammans med mig. Förlåt. Det skönade för mamma blev så jävla arg ute. Det är ju bara du och du kan inte riktigt ändra på det och du kan inte kontrollera det heller. Eller kan du? Nej, det kan jag inte. Det betyder inte att jag behöver den här jävla resursen som följer efter mig hela jävla tiden. Nej, men hon vill ju bara det väl. Jag vet. Fan, ni skiter ju fan i mig. Ni vill bara ha en bror eller son som kan vara normal. Men nej, det här är jag, okej?
bråkar. Mm. Du, tänker du ha en inställning kan du fan dra, behöver du inte komma hem igen. Fine! Fan vad skönt! Dra! Dra! Helvete, du behöver aldrig komma tillbaka igen, jag har aldrig älskat dig! Och du tror att jag har älskat en fyllo eller? Ja, du är faktiskt din mamma! Du är min mamma, ingenting annat! Vem är du? Vem är du? Jag är Johannes, men det här är min plats. Nej, det... Varför har du en kudde i din väska? Ska väl du skita i? Men varför? Jag ska sova hos en kompis. Nej, det ska du inte. Jag ser att du är ledsen. Det är också. Ja. Varför det? Jag har en diagnos. Ingen förstår mig. Ingen förstår mig heller. Jag...
alltid trott att det bara varit jag. Det finns ingen annan. Ingen annan som mig. Ingen som känner det jag känner. Känslan av ensamhet. Att vara ensam om något. Men det finns fler. Det är inte bara jag. Det finns ingen som kan känna det jag känner. Men det kommer alltid att finnas någon. Någon som känner igen sig i mig. I mig. Trots att vi egentligen är helt olika. Helt olika. Tillsammans. Eller är det så?